Och marknadsskolan ska få fortsätta som om det inte var ett världsunikt misslyckande. Det slåssavtalet föreslår på det området det är bara kosmetiska förändringar, ett klassiskt beställningsjobb från de stora kommersiella skolkoncernerna. Jättekoncernen Akademedia har redan skickat ut pressmeddelandet om att de välkomnar förslaget. Och de ska få fortsätta plundra. Den svenska skolan plockar ut hundratusentals miljoner från våra barn och lärare. Skololigarkerna har blivit nöjda. Ulf har varit duktig.